Du har sagt att du hittade din klitta, det vill säga klitoris, när du var 26. Berätta exakt hur det gick till. Det har inte förhoppat att du träffade pappa när du var 17. Ja, det nej, som är... han hittade inte min klitta. Det där. Hon fick barn innan hon hittade sin klitoris. Ja, jag fick faktiskt hjälp av mina tjejkompisar. Berätta nu, det är en fantastisk historia. Vi var på en tjejresa på Gotland och så hade vi en kväll och vi satt och pratade om sex och allting. Och de pratade om hur mycket de tyckte om det. Och jag bara, va? Och då tycker ni att det är skönt? Jag tycker inte att det är skönt, det är något man bara gör. Typ. Men, och då sa de så här, ja men vadå, men stimulerar aldrig själv? Vad skulle jag göra det liksom? Och då tror jag att jag sa typ så här, jag vet inte ens var klitoris sitter. Aj, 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 aj. Och hur och då var det min kompis Pia som sa, men då ska jag visa dig. Så drog hon ner mina brallor och tog fram en penna. Pekade och så pekade, där sitter den där. Och sen och så, dess. Nej!